Jag heter Lotta Lundgren, det här är Erik Haag och i den här programserien ska vi ägna oss åt historiskt vallraffande, alltså låna ut våra kroppar till sex olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi ska ta reda på hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Och framför allt, vad var det för mat som låg på tallriken?